Skopovic undan Carvalho. Hallberg med skottet och det är 3-0 för Kalmar. Herman Hallberg med sitt första allsvenska mål. Supertalangen slår till här inför fansen på Guldfågeln Arena. 19-åringen inhoppar ikväll, blir målskytt för första gången i allsvenskan. Ja, det är en jättetalang som Kalmar FF har i den här killen. Lillebror till Melker. Carvalho tar undan. Hallberg fångar upp och avslutar via Carvalho. Martle chanslös. Ja, en kväll att minnas för unge Herman Hallberg.